Våran metod grundar sig i en forskning av den norska forskaren Arne Traggeton. Och vi ser en otroligt härlig utveckling. När vi började med den här metoden i klass 1 så använde vi väldigt mycket tid till touchmetoden som gick på bokstavsjakt. Det var en intressant utveckling att titta och den utvecklingen gick väldigt, väldigt fort. Plötsligt så skrev de. Mitt språk heter det så här, vad heter det på svenska? Muror. Jordet. Luft. Luftet. Luft. Och sen Argentina. Som står där. Sen apoteket. Boll. Banan. IFK. Texterna blev till berättelser. Till små sagor. De har ritat till alla sina texter. Efter första terminen. Han började läsa flyttande. Han är nyfiken på allting. Han vill läsa tidningar, annonser, priser. Nej, inte gul. En gul. Styre. Styre. 1944 hittade man några fossil och fotavtryck i Texas. Det var min klassen 3-4. Vi startade direkt med fingersättning. Sen startade vi direkt med en upplevelse. Är vi indelade? Det är guld. Är det guld? Mm. Eleverna är väldigt stolta över sina bilder idag. De tänker på disposition och de tänker på färgval. Nu skriver de faktatexter, de skriver sagor. Jag tycker att det är bättre att skriva med datorn för att man skriver snabbare. Och ifall man skriver med pennan så kan man bli snabbt trött också. Det är mycket lättare att få en elev att kanske lägga till eller rätta i en text. Innan när vi skrev på hand så var eleverna väldigt rädda för att göra fel. Årskurs 5. Skrivandet var inget roligt längre. Inte förrän vi var och lyssnade på Traggeton så föll allting på plats. Den här metoden går ju ut på då att man skriver om sina egna erfarenheter. Jag tycker om att skriva med en kompis för att om man skriver fel då kan den andra kompisen kanske hjälpa. Och det är också roligt att samarbeta. Jag är modersmålslärare i arabiska. Elever ska behärska modersmålet. Inte bara tala. Även läsa och skriva. Och att det ska utveckla hand i hand som svenska språket. För det första skriver vi från höger till vänster. Vi har ett annat alfabet. Bokstäverna ändrar sig när de sätter sig ihop ordlistor på olika bokstäver. De faktiskt utvecklade snart till meningar, till små texter. Ronaldinho spelar fotboll och Kaka spelar fotboll. Och vi skrev på svenska och arabiska. De skrev dikt. Så de skrev olika texter och läste detta. Och det som det var omöjligt för mig att de kan läsa och skriva sådana texter för hand. En kille som har tappat glasögonen. Sen letade de efter den. Den hade tappat sina glasögon. Här är det arabiska när den börjar. Så var det när han tappade glasögonen. Och här är det när de hittar den på arabiska. Nu har vi arbetat med den här metoden i 2 års tid. Barnen började ju redan i ettan att skriva med datorerna. Och redan till jul så såg vi då att de hade lärt sig att läsa. Utvecklingen gick mycket fortare än vad vi har erfarenhet av att det gjort tidigare. De äldre barnen har också visat hur de bearbetar texterna. Våra klassrum har blivit sociokulturella klassrum. Att i kommunikation med varandra försöka föra fram mitt eget lärande och mina kamraters lärande. Att vi har vunnit läslust, det kan vi se i våra lån av böcker på skolbiblioteket. Lusten för lärandet har kommit tillbaka.